Idag har det blivit dags för mig att testa på hur det är att jobba en dag på Biltema. Jag håller på med sociala medier, YouTube, Twitch och så vidare i över 11 år. Så jag har aldrig riktigt haft ett vanligt jobb, om man ska säga det så. Men jag har alltid varit väldigt nyfiken på hur det är. Så idag kommer jag testa på att jobba på Biltema ute på Värmdö marknad. Jag har valt morgonpasset, vilket är 06.00 till 15.00. Och det här, det är inga tider som jag är van vid att gå upp. Du får gärna kommentera andra typer av jobb eller företag som jag borde testa på i framtiden. Skriv en kommentar, like den här videon och prenumerera jättegärna på kanalen om ni inte redan har gjort det. Så kör vi igång! Good fucking morning, people. Biltema. För idag, mina vänner, ska jag jobba på Biltema för en dag. Och det här ska bli jävligt kul. Häng med! Jag ska tyna vara dörren, man. Tja! Tjena, tjena! Tja, Samuel. Välkommen! Tack! Vi ska få lite arbetskläder. Okej. Du kan gå ut med omklädningsrummet, vi byter om. Då kommer jag se ut som dig. Ja. Omklädningsrummet. Här är mina grejer. Ja, right. Stor lite grejer. Just bara byta. De här stålhätta skorna, när du jobbar då är det här viktigt. Varför bör man ha sån här skor? Om det händer något, du vet, det är skaderisken. Ja, exakt. Okej, okay. Men okay, då har jag fått en egen namnbricka också. Ja. Ny på jobbet. Du är ny på jobbet. Jag är ny på jobbet, all right. Men jag byter om då, så kör vi igång. Yes. Grymt. Tjena! Tjena Samuel, tjena! Det heter jag. Hej! Ja, ni är på jobbet. Jag är ny på jobbet, Samuel. Ja. Trevligt. Trevligt. Vi kommer nog springa på varandra nere. Ja, okej. Ja. Härligt. Det blir grymt, Kul att träffa. Ja, detsamma, Nu ska vi stämpla in här. Okej, och det är för att visa att nu är man här liksom. Ja, det är här typ. Yes. Vad ska jag skriva in här då? Du kan göra med tips din bror, han som jobbat innan. Exakt, Theo jobbade där faktiskt innan. Hur många år jobbade han? Var det 5, 6? Sju år! Ja. Okej, och vad var hans kod då? 29, borde det vara. 29, och sen in. Ja, det blir bra nu. Nu har jag stämplat in. Och nu är du här. Nu är jag här, nu börjar jag jobba. Och när jag liksom ska hem, då stämplar man ut. Då skriver man 29 och sen ut. Och sen om du har rast också, du måste väl stämpla ut. Vad händer om jag skulle glömma det här när jag typ har rast till exempel? Vi kan skriva en lapp till och lämna till chefen så han får rätta till. Om det händer något. Om det händer. Ja. Men man brukar inte glömma det. Nej, vi ska inte glömma. Okej. Okay. Vi ska gå ut snart, men i vanliga fall vi ska inte göra det. Vi ska inte gå och plocka varje på en gång. Eller inte första dagen eller? Nej, vi måste göra en säkerhetsutbildning. Men du behöver inte, du ska vara här idag. Ja, exakt. Ja. Men okej, så om jag skulle börja jobba här på riktigt, då skulle jag behöva gå en utbildning, säkerhetskontroll och checka. Det är typ första dagen. Första dagen, ja. Och sen får jag gå ut på golvet. Men idag gör vi undantag. Nej, inte dag, ja. All right. Kör vi. Då är vi här då. Här har man faktiskt varit flera gånger. Handlat. Jag har handlat här mycket gånger. Yes. Jag tänker på de här batterierna här. Vilka är det som köper de här? Är det de här Volvo EPA-raggarna? Köper de mycket batterier? Alla kunder som köper våran batteri, Biltema batteri, det är alltid bästa. Det finns några så här ikoniska grejer med Biltema. Mm. Och det är ju självklart Biltema-korven. Mm. Men jag vill ändå säga att Biltema, ett batteri från Biltema, det är ändå också lite så här högt upp på listan där. Ja, exakt. Vi säljer som, den där batteriet, det är våran storsäljare. Ja, den här säljer som smör alltså. Ja. Jävlar vad det väger! Du kan bara slå din regnummer och testa om det kommer någonting. Ja, det är så. Här. Ja, regnummer här då. Ja, exakt. ECH04N. Ska vi se här då. Då ska jag ha... Jag kunde inte köra det gråa. Alltså. Nej. Okej, då ser vi att den är artikel 8900. 8900, de ligger andra sidan. Andra sidan, okej. Okay. Så ska du hjälpa till kunder också när de frågar om bilbatteriet. Vad sa du? 8900. Det är den där. Jäklar! Den här ska jag ha. Ja. Yes. Alltså nu är vi på överplan här.
Åbreplan. Vi har fritid, kläder och bil, båtavdelning. Vilken våning säljer mest? Första plan eller andra plan? Båda. Ja, det är så? Ja. Alla gånger jag är på Biltema, jag hänger ju typ bara på övervåningen. Jag vet inte, men det är alltid grejer jag behöver här uppifrån. Alla killar, de gillar bara så här bilavdelning. Exakt, exakt. Det är därför alla kommer till bil. Det är det jag tänker. Eller så hänger man i kaféet. Ja, exakt, det är bara Biltema-kor. Ja, exakt, exakt. Vad är ditt ansvar då? Jag är på fritid och kläder och nere planen. Okej. Okay. Det är det som jag tar hand om. Så det är mestadels du gör. Men alltså, om det kommer in en kund liksom, är det ditt ansvar då att hjälpa kunden om den behöver hjälp eller ja, har du... Det är mitt ansvar för att hjälpa kunden. Okay. För kunden är allting vi måste tänka på första. Ah. Det spelar ingen roll vilken avdelning jag jobbar, även om de behöver där nere hjälp. Då måste jag gå ner okay. till, eller de plingar till kassan eller kundservice, det måste jag gå dit och hjälpa till. Så kunden, det är alltså högst upp prioriterat? Exakt, första är kunden. All right. Sen. Ja, men det är bra, så ska det vara, så ska det vara. Exakt. Här är våran bilbordavdelning. Här ligger massa oljor och alla bilbordgrejer. Olja? Måste ju sälja, alltså motorrollen måste jag bra som fan. Ja, exakt. Det är samma sak också, vi har en data här till bara motorrollen. Just det. Nu ska jag där i promo testa. Ska vi se vad jag ska ha då? 5V40. Mm. 5V40 och den ligger ju här precis. Exakt. Här har vi den. Kundens favorit står där även. Är inte ni bäst på motorolja i Sverige? Alltså så här bäst priser och sånt. Vi är väldigt bra priset och allting. För jag har köpt så här på Circle K och andra bensinmackor och allt på det. Ibland när det har varit panik och det är slut. Och sen när jag åkte Biltema kanske någon vecka senare. Och så ser jag liksom bara, jag har varit rånad på den här bensinmacken på motorradion. Nej men alltså det är på riktigt. Nu har vi kommit till något väldigt ikoniskt här om du frågar mig. Ja, det är dina favoritgrejer. Alltså. Mina favoritgrejer. Ja. Biltema kallingar. Badbyxor, du vet jag har ju allt det här. Sen. Ja. De här har jag. Inte handduken. Jag måste fråga, hur säljer jag? Hur bra säljer jag? De här säljer fortfarande bra faktiskt. I sommaren så kommer bara slut allting. Eller hur? Jag kan tänka mig det. Alla ungdomar, de gillar så där korkkläder och kork. Alltså, det är skit. Korkkläder och grejer. Vad vill folk ha mest? Alltså, de köper allting. Allt. Vem köper ett par Biltema korvkalsonger eller badbyxor? Jag tänker ju typ en 15, 16, 17-åring. Ja. Är det de mesta deras? De ja, jag kan tänka mig det. Yeah. Jag gillar att det är Biltema kör mycket på det här med Biltema-korven och liksom trycker upp merch på det. Jag tycker det är roligt alltså. Vart är vi på väg nu? Lagret. Ja. Hur ofta kommer lastbilar med nya prylar? Måndag, tisdag? Mm. Ja. Det ser inte bra alltså. Nej. Vi ska inte visa sånt där. Alltså, du vet, det är varje... Måndag. Ja. Alltså tre dagar blir det tummar alla helt pallor och allting. Vi kör upp och fyller på. Ja. Men sådana dagar visst det var så. Men vänta, det är ju, igår kom det leverans för det är onsdag, eller hur? Ja. Ja. Brukar det inte se ut så här, eller vad menar du? Nej, vi har ingen sån där. Det är alla helt pallor. Vi ska göra det sånt där. Vi ska fylla på varorna. Ja. Så. Hur långt det tar att alltså, tömma allt det här och få ut det på hyllorna? Det är bra på hur mycket de säljer, alltså. Men det går nästan typ varje vecka, alltså. Det går fort. Alltså. Innan fredag, vi kommer klara sig allting. Okay. Om du ser det på fredag, du ska gå helt runt på lagret, alltså. Inte ser du så. Spola vätska. Det är lite samma där som med motorolja. Ja, exakt. Folk. Motorolja, bilbatterier och spola vätska. Ja, det är de tre. Jag känner ju så här nu att klockan är ju 07.02 på morgonen här. Mm. Ni öppnar ju vid 07. Ja. Är det mycket alltså, kunder som kommer här vid öppning? Ja, alltså nu är vi lite så här vintertiden. Ja. Kommer inte så mycket på en gång. Nej. Men alltid på Biltema kunder, de vänder sig utanför innan vi öppning. Alltså då på sommaren eller på grejen, tänker du? Exakt. Här har vi faktiskt en kund som går runt ja. Här. Här kommer du med en kundvagn. Vad händer här? Jag håller på att plocka varp till kunden. Den just här shop har hämtat. Så om jag går in på Biltemas hemsida och trycker i motorolja och spolarvätska och allt vad det är. Ja, precis. Du kan bara handla på hemsidan så vi plockar sånt. Så nu ska du plocka på lite varor här? Ja, precis. Vad har vi här då? Ja, här är breda på bil där uppe på övre plan. Kemskåp längst på där och fritid upp till övre plan. Okej, okay. Okej. Okay. Grymt du. Ja, men kör hårt då. Jajamän. Ja, tack så mycket. Ja. Jag ser, här är det väldigt snyggt. Ni frontar och grejer liksom och ställer fram varorna så det ska se snyggt ut.
viktigt? Är det viktigt? Det är första. Jag glömde bort när man kommer in på första alltså personalen. Ja. Vi går rundan och kollar första varje hyllan om det ser ut så eller ser ut som där med bakgrund. Så där får det inte se ut? Nej, det ska inte se ut. Så måste vi se, alltså frundar vi dem allting framme. Då ligger det så. Just det, den här sticker ut lite. Så, så ska man ju vrida så här. Så ja. Sen du ser ut här skyltarna. Slut hos leverantör. Så ska vara. Är det bra? Ja, de är slut hos leverantör, det är inte våran lagare. Nej, exakt. Det är huvudlagare. Precis. Då sätter vi lapp tidigt och slut hos leverantör. Kunderna vet att de är slut hos leverantör. Om de behöver information, de går till kundservice och frågar. Så det här är lite limited edition. Det är inte den som är slut som man ska ta etiketten till vänster. Ansiktsservetter. Ja, okej, förlåt. Nej, men det är ingen fara. Ja. Nej, men jag tänkte på då... Här ser du, det är inte städat eller från där. Det här är inte bra. Nej, då drar vi fram det här. Exakt. Ja, men något sånt där. Nu du kan. Så ja. Grymt. När får jag börja jobba då? Jag visar upp alla avdelning först. Okej, okay, okej. Okay. För att när vi kommer på allt, det kommer olika avdelningsgrejer. Så du måste veta var ligger avdelningen. Ja, just det. Sen vi ska vi ta. Ja. Oh, det här var snyggt. Det här var riktigt snyggt. Vem har gjort det här? Är det du? Nej, Lena har gjort det. Min kollega. Så ska det vara. Så här ska det vara. Det här måste ju vara nytt. Man vill nästan köpa bara för det ligger så trevligt. Har det varit någon gång att någon köper en omonterad cykel? För de tänker att jag ska montera den här själv hemma. Mm. Och så löser de inte det, så kommer de in med den och bara jag behöver hjälp, det här går inte. Ja, vi hjälper dem. Okej, okay. All right. Det låter nog lättare än vad det är att montera en cykel. Jag har fått höra lite grejer. Att det ska vara lite svårt ibland. Niklas! Ska du komma? Kolla på den här rackan. Alltså vilka, alltså så här, vad... När fan köper man det här? Är det bilmekaniker som ska... Eller typ så här, mecka på monster truck typ? Eller? Är det inte det? Den är enorm. Till lastbilar och traktorer. Ja, det är lastbilar. Det är lastbilar, ja. Tror jag. Lastbilar, traktorer och... Mm. Då börjar kneget då. Då ska vi hämta en pall. Alltså vänta, det här är ju en truck. Ja. Och eftersom jag inte har truckkort, då får inte jag köra den. Nej. Den där är ju skönare. Ja, men... Jag ser, det ser ju skitkul ut. Han har truckkort, det där ska han. Den här ska upp. Ja, det ska upp. Den ska upp. Ska jag lägga om lite här? Det ramlar. Och nu ska vi in här igen. Man ska in bara för att hiss som måste köra med. Ja. Ja. Och vad händer om man trycker på den här då? Du får kanske backa lite så. Du måste komma in från där. Så att den också blir bra med där. Så. Oj. Du får lyfta upp igen. Hur gör det då? Ja, så sänka ner. Så. Så, nej, nej. Så. Sen bara pumpa. Så. Där. Nej, nej, så. Aha. Ja, precis. Jävlar. Ja, samma då på gymmet. Ja, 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 ja. Så där. Kör lite triceps här. Ja, det räcker tror jag. Perfekt. Där funkar. Ja, du måste komma in, inte så. Du måste komma in så. Två. Funkar då? Nej, inte så. Inte? Vänta, vi ska bara visa dig. Så där. Ja, jag måste komma rakt. Ja, precis. Ja, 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 ja. Men du får göra den själv. Det är inte jag som måste göra. Aha, okej. Okay. Okej, okay, så du gör om här nu? Ja. Så, där, du får börja om igen. Jag får börja om. Aha, okej. Okay. Nu låste du den. Nej, jag måste klicka där så fast. Sänka ner. Där. Sen. Så. Precis. Perfekt, det är så det räcker så. Ja. Okej, okay. Och då gör vi så. Okej. Okay. Perfekt. Och du öppnar hissen där. Ja. Grymt. Super. Försöker vi styra in den här rätt? Mm. Det är bara att gå fram direkt då. Så. Där är nice. Sen får sänka ner igen. Så. Okej, okay, man måste börja när man står hissen. Jag tror jag hänger med. Vad händer här? Här står det ju massa grejer. Rån, checklista, under pågående rån. Brandrisk, första hjälpen, checklista. Okej. Okay. Den där är bara lagerinformation, men sån där lista hänger överallt. Ja. För att du skulle läsa, det är säkerhetsgrejer, brand. Vad som händer med om du går med en brandlapp. Ja. Om man kan läsa så här. Har du varit med om någonting av det här som har hänt? Brandlapp faktiskt jag varit. Okej. Okay. Det här var man ingen körkort till, eller hur? Nej, det är inte körkort, men... Okej. Okay. Så. Så.
Bra Sandro. Grymt, grymt. 82. Båt är ju där borta. Jag ser den långt där borta. Båt 14 och 13. Båt 14. Kan jag ställa upp den här? Ja, precis. Ja. Sådär. För att det blir lättast att köra. För att du kan inte köra sådär. Nej. Det blir tungt i dig. Men om man vill bygga lite muskler, då bär man ju grejerna lite. Eller hur? Bicep curla på vägen. Ja. Yes. Det är här. Ja. Det är här. Och då ska allting bara in här helt enkelt. Mm. Ja, men det löser vi. Jag ser så mycket prylar här på hyllorna och jag bara tänker mest, köper folk det här? Tydligen så gör de ju det. All right, då är vi klara. Gick det bra allting? Nej, jag tycker det. Jag tror jag löser det. Det ska ligga på rätt ställe. Mm. Då tänkte jag att vi ska inte bara plocka var, kanske vi kan göra något roligt. Ja. Jag drar fram en docka. Ja. Kan du fixa en visning till mig som ser ut så? Jag tänkte att när det är snart sommar kanske vi kan visa upp lite korkläder som du gillar. Det löser jag. Jag fixar lite korkläder från gubbe. Här får du docka så. Den här ska jag trä på lite grejer då. Ja. Ja, okej. Okay. Yes. Jag fixar det här. Yes, jag den ska vara helt korv-brandad. Så. Grymt. Nice. På med armen. Tack, tack. Okej, okay, bra. Antingen kör vi militärkorven eller så kör vi bucket-hatten. En strandhatt. Jag tror typ att den här blir bäst. Det känns lite mer somrigt på något sätt. Biltemaloggen fram. Sen behöver vi ett par solbrillor. Så här. Så. Ska jag sätta tillbaka den här sen. Där ja! Det var en brevlåda. Ska du inte ta lunch? Nu? Ja. Vad käkar man då? Gå till vår café där nere. Ja, det ska jag göra. Jag tror jag har en liten susning om just vår... när du går med rast, ja, tar du din privata jacka. Man får inte gå med... Nej, okej. Okay. Det löser jag. Det löser jag. Hur har jag skött mig hittills? Jättebra faktiskt. Du har gjort allting så. Nu du kan. Du kan börja. Tack som fan. Tack som fan. Bra. Då går tycker jag. Jag blir lite trött på, men det är lugnt. Det är lugnt. Ja, nu är det dags för lunch. Och när man är på Biltema och ska käka lunch, då är det självklart vad man ska beställa. Biltema Curve. Häng med. Dags för lunch här då. Mm-hmm. Vad ska jag ha för dig? Jag tänker ju Biltema Curven. Mm-hmm. Hur många ska du ha? 15? Ja, men vi kör 20. Absolut. Nej, nej, jag skojar. vi kör fem kokta, mm-hmm, och en... Biltema vatten. Där. Var det bra så? Det är bra så. Ska man ha, borde jag tala med? Du borde ta mjukklass frukost. Nej, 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 nej. Nej, ingen mjukklass. Vi nöjer oss där. 35 kronor. Så där har fem biltema korvar alltså. Grymt, tackar, tackar. Ska vi dressa de här korvarna lite då? Och då är det roliga här. Vad vill man köra här då? Jag tänker väl att man vill ha lite olika. Någon korv kanske bara ketchup, någon bara senap, någon båda och. Någon sötstark, någon kör man originalen. Så vi börjar här, vi kör sötstark, sötstark, ketchup. Vi kör en originalare. Då går vi till lunchrummet, häng med. Oj, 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 nu ska vi må bra till oss. Fem korvar och lite vatten. Jaha, var börjar man här då? Vi kör den här tror jag. Nu är vi hemma, gott folk. Nu är vi hemma. En kopp.
Ska vi stämpla in oss igen då? Okej. Ja, vad hände här då? Ja, jag här är kundservice. Kundservice? Ja. Vad hände liksom just nu? Ja, precis. Jag håller på att kolla vad det är nu. Powerbank som kund frågade mig om vi har en. Vi går kolla på systemet om vi har en. 3-4 stycken här. Fyra stycken, ja men då så. Ja. Då så. Ja. Grymt. Ja, det är cool. Vad är det här då? Det här är återköpvagnarna. Det är som kunderna lämnat tillbaka. Någon har köpt det här och vill inte ha det? Nej, exakt. Så nu ska vi gå och lämna tillbaka det där det ska vara på hyllorna. Hyllorna. Vad är det här för något? Tändstickor. Tändstickor? Mm. Är såna här stora eller? Ja. Kör vi. Yes. Ska du ta vagnen eller? Ja, just. Den här ska vara här. Bam! Tjena. Vinkelhake. Jag vet faktiskt inte. Ja, jag är ny då. Det är min första dag. Ja, men det ska nog finnas va? Det ska finnas vinkelhake. Det ska. Ja, någonstans. Det är en kund där som letar efter en vinkelhake. Ja, det löser du. Ja, nu ska vi ut då. Jag tänkte du ser vagnarna, kundvagnarna. Det var nästan lite tomt. Så det. Det är bra. Går rykten om att jag ska bygga någonting nu. Jag tänkte du skulle har du monterat något i cykel förut? Aldrig. Testa. Är det svårt? Nej. Alltså jag har inte gjort det heller men den här rackan, ja. Den ska jag bygga upp. Du bara drar ut så... Yes Samuel. Leffes verkstad, är det det? Ja. Vi har alla verktyg vi förbereder till dig. Jag är inte expert på cyklarna, det är inte min grej heller. Men jag tänkte du kan bara testa, montera allting. Om det inte går, det bara se till. Är Leffe bäst på att bygga cyklar? Ja, han är bäst på. Okej. Okay. Inte bara cykel, allt. Jag är inte alls för 3 år. Du är det? Vart Leffe då? Ja, semester. Vi ses sen då. Vi ses sen. Tjena. Får vi visa att vi går på gym här. Så är ju färdigmonterad. Nu löser vi det. Hur svårt kan det vara? Bygga en jävla cykel. Ja, det är ingen tjafs. Vi kör igång. Jag har fått lära mig att det här är tydligen en ganska stor grej på Biltema. Bygger cyklar. Åt kunderna. Så här kan ju liksom en anställd sitta en hel dag och bara bygga cyklar egentligen. Där har de en skyddsbricka, på med den. Okej. Okay. Som sen ska... Där sitter den. Nu ska bromsarna in. Det vill man inte ha, eller hur? Fan, det är lite töntigt. Det är, fan, skit i den här. Jag vill inte ha den på min cykel. På med ringklockan. Där är pilligt. King Kong. Det här är inte bra. Nu kör vi den här. Sista steget, gott folk. Reflexen. Vi är klara! Let's go! Måste ju provköra så att den funkar. Jag har inspekterat cykeln nu. Jag tycker den är helt klart godkänt. Den här hade jag köpt. Så nu ska jag den ut i butiken. Eller till en kund helt enkelt. Och jag kanske är den kunden. Vem vet? Går rykten om att det är en legendar på övervåningen som jobbar på Biltema, som har jobbat här i väldigt många år. Jag har inte träffat han på väldigt länge. Han har faktiskt varit med i en video, alltså väldigt kort segment, när vi faktiskt var på Biltema här. Det kan ha varit 4-5 år sedan. Så vi ska hälsa på legendaren och kolla om han
känner igen mig. Tjena Ami! Hur mår vi? Ja, det är jättebra. Det är bra, det är bra. Ja, det är jättebra. Det var inte igår. Ja, jag mår bra. Jag mår bra, jag mår bra. Oj, det var länge sedan. Det var flera år sedan. Ja, absolut. Ja, ja, ja. Tio dagar också. Ja, tio. Ja. Det är bra. Det är bra. Ja, ja, jag har varit här 06 och jobbat. 06. Jag har byggt en cykel. Mm. Jag har packat upp varor och varit på laget och kört och varit ut och hämtat kundvagnar och massa grejer. Vad kul. Det kan jag göra. Och jag har käkat korvar också. Korvar också? Ja. Du då? Ja, absolut. Ingenting att börja nu. Mm. Men jag tyckte Biltema är bra. Det är bra plats. Ja, Biltema är bra plats. Biltema är bra plats. Ja, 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 absolut. Ja. Jaha, hur länge jobbar du då? Ja, jag ska jobba till 20 då. Till 20? Till 20. Alltså enligt mig så är det ju mer obekväm tid 06 på morgonen än 6 på kvällen. Wow. Jag tycker det. Du tycker? Jag tycker det. Men här, det är inte, på, det är inte så. Nej, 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 nej. Nej, men om jag fick bestämma så hade jag sagt det. Ja, det är du som bestämmer, men det här, det funkar inte så. Vad tycker du jag borde göra nu? Jag känner att jag har gjort väldigt mycket, men det är någonting som jag borde göra. Jag är här liksom en dag. Ja, jag tyckte, har du bil eller hur? Bil? Ja, ja, du har bil. Ja. Vet du varför den här butiken heter Biltema? Nej, nej, nej. Du vet inte? Nej. Det börjar med bil. Ja. Biltema, så börjar med bil. Ja. Och den betyder, ja, vi har precis jättemycket bildelar här på Biltema. Ja. Så du tycker jag borde köpa någonting till min bil härifrån? Absolut. Ja, jag funderar på lite motorolja och spolarvätska. Spolarvätska. Det går alltid åt. Det är billigt också. Jag vet, det är det jag menar. Du köper... Ibland köper jag på bensinmacken och då blir man rånad. Det är svindyrt. Också, jag ska säga att det är bra. Det är bra. Kvalitet också. Ja, det är kvalitet också. Det är bra. Han är säljare också. Alltså. Det är... Hur länge har du jobbat här? Nu ska jag säga 6 år. 6 år? Mm. Ja, jäklar. Ja, det är länge alltså. Ja, jag kan inte släppa också. Nej, nej. Du gillar det? Ja. Det ser man att det är jättebra. Grymt, grymt. All right, Ami. Jag, kul att se dig. Ja, kul också. Ja, jag ska jobba vidare. Ja, fortsätt jobba vidare. Det ska jag, det ska jag. Samuel. Hurra, hurra. Tjena, tjena. Ja, gott folk. Här står jag och blickar ut över vackra Biltema ute på Värmdö. Och jag känner någonstans att jag har arbetat klart för idag. Klockan är 14.30 och jag var här vid 06.00. Så det här är en arbetsdag och vad jag har fått höra av personalen här idag, alla vill inte vara med på kamera och vill tilläggas också, det är ju jättemycket personal här. Men det är att men ungefär så här kan en arbetsdag se ut. Vi har packat varor, vi har slängt kartonger, vi har gått runt på laget, vi har byggt en cykel, vi har käkat Biltemakorv, vi har haft rast. Ja men ni fattar, vi har gjort väldigt mycket. Så jag känner mig nästan redo att checka ut härifrån. Och tacka Biltema för möjligheten att få prova på och knäga en dag här. Jonathan, ja. Stort tack för att du följde med mig idag och visade hur grejer fungerar på Biltema och att du ville ställa upp på det. Ja, inget problem. Du också mannen, ja, tack så mycket. Så skötte jag mig? Ja. Eller var jag okej då? Ja, du är helt okej. Alltså. Helt okej? Ja, men det är bra, det är bra. Du kan börja här. Jag kan börja här, så det finns en potentiell anställning kanske. Stort tack hörru. Tack så mycket. Tack så fan. Ja, ha det bra. Tjena, tjena. Ja, gott folk, då var den här dagen över. Det var ungefär som jag förväntade mig att det skulle vara. Kanske lite jobbigare med tanke på att jag sov typ 3-4 timmar i natt bara. Men jag vill säga stort tack till Biltema ute på Värmdö marknad för att jag fick testa på att jobba där under en dag. Kommentera jättegärna vart jag borde testa på att jobba nästa gång. Skicka mig ett mail eller DM på Instagram eller skriv en kommentar här under. Jag läser allting. Ha det bra. Hej.